La señora Herrera escribe libros divertidos. La señora Herrera escribe libros divertidos. Det är så här att vi kom hem till Uppsala igår ifrån Trollkarlstjärn. Och det är bara regn här. Så nu har jag tid att köra med lite Duolingo och lära mig spanska. Och ska väl klippa lite filmer och sådär också. Och sen är det lite annat saker som kommer att ske under dagen. Men det känns ju skönt att vara hemma också. Även om man saknar friheten och aktiviteterna där uppe. Jag hade förresten gått ner 2 kilo på de här veckorna vi har varit där nere. Trots digestiv, ballerina och kexchoklad. Så det är nog nyttigt att vara lite i rörelse. Nu ska jag ta en promenad till vårdcentralen för att kolla knäna. Det luktar friskt efter regnet. Hemma igen från läkarbesöket. Ska in och röntga knäet på Elisabetssjukhuset imorgon. Så får vi se vad det blir. Här är mitt medicinförråd. Redigera filmer är också bra att göra när det regnar ute. Kanske inte så bra att ha medicinlådan så nära.